Ja, först så väntar han i hallen på att bli påklädd. Sen kommer han på att det var mat. Lite bakvänt. Och det är Selma, ja. Och hon har ju på med maten också. Skulle göra. Han är lär att bli där. Ja, måste ni. Jo, han har lärt sig för mycket av er. Så fort han kommer hit så börjar han prata som ni. Kamos! Ja, det är svårt att se. Ja, det är en gammal. Ja, vi ska gå ut. Jag väntar. Ja, ser ni att det är bröstmonterad kamera idag. Komma ut hit, det var vi alla andra med. Jag såg ner och en chef där ute där. I slus. Då var det du som varnade, ja. Det var ingen annan som varnade. Sen mötte vi ett par råttor. Kan vi klara det? Mådde riktigt bra för en gångs skull. Sen var det en armstaffkostning som kom och ser förtjust. Inte hans vän utan en annan. Han gärna vill gå och lukta på. Den blir lite orolig när de är här igen. Men Molly klarar sig bra i alla fall. Hon börjar fatta det där med nej att man inte börjar studsa på allt. Titta, ekon satt i granen. Ja, ja, den fick bråttom. Tur att inte Tracy var med. Nu kände ni lukten, det känner jag. Det börjar dra i kopplen. Ja. Hej svejs på den. Ja, det är en ekorre. Den bara flyger mellan träna. Där ja. Det var ekorre. Jajamän. Ja, kom då Molly. Ja, du känner lukten, du har missat den. Kom då. Ja, jag är med. Åh, de söker lite kött. Mörkokt. Det är ju sånt där. Vi ska ha det att träna med. Jag tror inte det blir så mycket träning idag. Inte när jag ska handla med två ett par gånger då. Det regnade och blött så. Ja, nu är det bättre att ni söker på egen hand. Jag vet inte hur man ska få det här i film. Ni bara snurrar. Jag begriper riktigt jag, Kamos, varför du gillar centrum och så. Dörnar jag brötar, det är ännu värre när vi går ut efter motorvägen. Även om det är gångbana och staket emellan. Han verkar gilla där det brötar. Massa ekor, jag vet aldrig vad det kommer. Han bryr sig inte. Inte slicka, Kamos. Nej. Nej. Nu ser jag tungan åker ut. Nej, du gottar, du är fel saker. Kom nu. Kamos. Så ja. Ja. Jag kan ju inte påstå att han inte skulle vara målmedveten, ja. Jag har väl hittat. De grejerna har vi alltid vill att han ska leta efter. Nu får vi se om vi hinner lära oss något. Båda två. Den här vettiga spår i skogen. Kom oss, kom. Inte slicka. Nu är du där igen. Hej. Nej, nu såg jag tungan där igen.